Bränsleceller är en spännande teknologi som har funnits ganska länge i vår industri, men som nu får en renässans eller får chansen att nå sin fulla potential. Och det som möjliggör det är givetvis dragkraften som kommer ifrån energiomställningen som vi måste göra i samhället. Parisavtalet pekar på konsekvenserna av att vi har haft en fossilbaserad energikälla länge. Och där bränslecellen anses vara en av de mer betydelsefulla teknologierna att klara omställningen till helt fossilfri energiframtagning. Får ofta den frågan om batterier eller bränsleceller, och det finns ingen motsättning mellan dem. Den omställningen som vi ser och hur samhället kommer påverkas av detta, så behövs flera teknologier parallellt. Det finns användningsområden där batterier har en större logik, skapar mer värde för användaren. Men det finns också områden där bränsleceller är mer logiska, och bränsleceller har en fördel att det klarar av energilagring på ett sätt som inte batterier klarar. Men som jag sa, båda behövs, och det finns ingen motsättning i det, vilket annars ofta framhålls i debatten. Vi fokuserar på tre huvudområden för vår tillväxt. Vi har stationära applikationer, marina och våra offroad-applikationer. Och anledningen till att vi har valt de tre är för att de har en karaktäristik som liknar varandra. Det betyder att vi kan använda vår teknologi och skapa värde hos kunderna på ett rimligt lika sätt. Vi ser också att kundernas användningsområde påverkas ganska lite av att använda bränsleceller jämfört med den teknologi vi ersätter. Och det är nyckeln till att klara en sån här omställning, också få att det blir en snabb omställning. Därför att när kunden måste ändra i sin operation och förlora värdeskapande, då finns det en tröghet emot att ta emot ny teknologi. Och där ser vi att de här tre segmenten är väldigt starka för oss. För där vi går in och skapar värde omgående. Det här är en bränslecell. Det här är en av våra mindre varianter. Det är en S2 som består av 264 celler. Där vi kan klämma ut ungefär 35 kilowatt el. Så det är vätgas in och elektricitet ut. Vi deltar ju i både EUs rundabordssamtal kring vätgas- och bränslecellstrategi, men också då i Energimyndighetens strategi för Sverige. Och vi försöker påverka så att satsningar görs nu dels för att bygga upp hela infrastrukturen och värdekedjan, men också för att man avsätter pengar för utveckling av applikation, det vill säga hur det ska användas. I ett teknikskifte så bolag eller näringslivet som sådant brukar klara av att investera i grundteknologi. Problemet är gapet mellan det gamla och det nya och hur man får den här teknologin att nå ut till kunderna. Att få ut storskalig testning. Därför att det finns ganska ofta ett kostnadsstraff när man introducerar ny teknologi. Och där behöver vi ha med politiker, vi behöver med näringsliv, vi behöver ha med akademin. Så att man ser till att man gör den tröskeln så låg som möjligt och man hjälper kunderna in i det nya. Det hoppas jag att den här strategin fångar upp. Förutom det traditionella att investera i grundteknologi och produktionskapacitet och liknande.